Han når inte. Han når... Ah, kan jag slå snett? Han kan slå snett. Ah, jag visste att jag kan slå snett. Åh, oh, Jesus. All right, så nu måste vi vara smarta här. Hej hej allihopa och välkomna tillbaka till Mario plus Rabbids. Det är jag som är Danne på kanalen Mystastic. Idag ska vi gå in i värld 1-8. Åh, oh, vad var det här för någonting? Det är alltid kul att utforska grejer. Åh, oh, det ser ut som en stor smasher. Tur nog så kan jag inte röra sig för den är av sten. De håller upp den där coola grejen och sen två stycken sådana smasher som gör det. Hej! Värld 8. All right, här var en grej. Ah, kolla! Uppmärksamma Danne. Hitta massa hemligheter. Wow. Ja, ah, det är en skiva. All right. Jag vill hitta vapnen, det är de som är mest intressanta. För det är de som kan uppgradera sig. Han ser ut som... sådär. Och det är bara som block så är det som bara som en pil. Så fina detaljer i det här spelet. Wow! Wow! Okej, okay. Okej. Okay. Det är såna här igen. All right. En, två, tre. De är fyra stycken bara. Så lite farligt till bara. Okej, okay. Ja, men jag är redo. Vi börjar med han, tror jag. Och sen så hoppar han... Nej! Det går ju inte, han måste springa in i dem, ja. Ah, tusen, jag ville ha... Vart är ingången? Där borta. Och det här var inget bra ställe alls att stå på. Ah! Jesus, okej. Luigi måste ställa sig här bak, tror jag. Så han är helt skyddad, för att han har ju inget liv, alltså. Har de 50 båda två? Ja, det har de. Och då skjuter vi på den, tror jag. Det gör vi. Boink! Oh, critical, nice! Han dog! All right, ja, vi kan ta den där, varför inte? Det är bra, den är skyddad här nere ändå. Jag tror faktiskt i och för sig, vi faktiskt hoppa upp på han ändå. Vi kan hoppa hit upp, han kan inte... Oh, där uppe såg jag inte ens. Då hoppar vi hit upp, tror jag. Ja, det gör vi, det gör vi, det gör vi. Boink! Då kan han skjuta honom. Yeah! Oh, burn! Alltså, kolla vilka... Ah, vi hade också, nej, nej, nej! Göm dig bakom någonting, snälla. Göm dig bakom någonting. Ah, han gömdes inte bakom någonting. Tusan, jag stod för nära. Ja, det får ta den där då. Ja, det här kommer göra ont för miniludde. Lilludde. Lilluddan. Okej, okay. du får ställa det här bakom istället. Tusan! Ah, för då kan vi skjuta han med... Oh, kolla hur många kan jag rilla. Ah, coolt. Fast vi gör rilla igen, vi behöver den där så. Vi har ingen special här inte. Secondary weapons, nej tack. Yay, yeah, okej, okay. Special. Yeah. För nu har de här skydden, för den där bouncer kommer ju röra på sig. De kommer ju aldrig så där, för de kan inte skjuta på någon därifrån. Ah, gick upp. Hej. Boink. Ja, ah, Luden hoppar in i det. Kolla, samma kastning. Så det är smart, smart gjort. Yay. Yeah. All right. Varför hoppar han hela den? Ja, ah, var kommit Luden därifrån? Han sköt ändå på Mario. All right. All right. Hej, grabbar. Vänta, var inte han just där? Han vill bara hoppa för att hoppa. Ah, där kan inte göra illa. Vem var det som hade lite lin nu? Jag ska se. Kan vi komma till honom på något sätt? Jag vill springa in i den. Ah, det går inte. Okej, okay, då prövar vi skjuta först faktiskt. Vi prövar skjuta med Mario. Om vi träffar honom så springer, då kommer vi springa nära. Ah, vi gjorde inte det, tusan. Okej. Okay. Du kan springa, Luda kan springa hit på faktiskt. Alltså han ser lite liv, jag är lite rädd för det. Jag är lite rädd faktiskt. Ja men vi springer dit med honom och sen så skickar vi våran, jo vi skickar våran kompis tror jag. Oh yeah! Boink! Så, kolla. För jag tänkte att nu kan Lilluddan nu springa in här, hoppa upp på Storluddan och landa här uppe och bara, men du det är lugnt. Typ där. För att jag tror att han då blir mer sånt attraktivt target för att han är nära här liksom, tänker jag. Sen måste jag låsa upp hans sekundära vapen, vad det nu är. Jag vet inte om jag... Han hade bazookan, just det, det måste vi göra. Vill Mario också gå... Jo, men det kanske han vill. Vi kan ställa oss framför Luigi. Jag tror vi gör det, bara... Jag tror inte det gör någon skillnad, men vi gör det ändå. Inte för jag tror att han kommer inte bry sig en sekund. What? Ja, kolla! Alltså, du är seriös. Vi har inte gjort illa så överhuvudtaget nu faktiskt. Vad nice. Okej. Okay. Då kan Mario hoppa hit upp. Och så hoppar han...
dit upp, tror jag. Boink! Och så skjuter vi därifrån, det blir bra. Han kan skjuta över, nice. Wow, big bounce också! Kolla, vi blev inte träffade överhuvudtaget. Perfect. Det blev helt perfekt alltså. Det där kunde inte gjorts bättre. Jag känner mig ganska duktig faktiskt. Vart var den här vägen? Vart var den här? Ah, den var hit ner, okej. Okay. Tusan. Dit vill vi inte. Jaho! Mario! Mario, please help me! I'm Luigi! Åh, här kommer inte igenom. Jag måste trycka på något där innanför. Vad tusan. Det här med backtracking, det kommer vara en evighet för mig. Det är svårt med backtracking. Vad gör den här? Ah! Ah, man ska bygga. Okej. Okay. Vad gör alla? Den där flyttar. Den ska förmodligen vara där. Nej, den ska vara... Wow! Ah, okej. Okay, jag är med. Grön. Haha! Men det såg ut som en väg här. Okej. Okay. Se. Det andra kan sådana pussel. Det var ju enkelt att se. Pa! Pa! Se till pussel. Så han där springer runt i cirkel. Han springer runt i cirkel. Åh, oh, sagas gubbe. Han är alltså galen. Han tror han är en hamster. Han kan springa runt. Han fattar inte vart han tar vägen. Åh. Åh, oh, vad gullig. Vad så dumma. Vi kör igen. Åh, oh, det är två stora så här. Defeat all. Okej, okay, nu ska vi besegra dem. Då är frågan hur den där fungerar riktigt. Det här blir intressant faktiskt. Okej. Okay. Men om du kan, om vi prövar skjuta. Vi prövar skjuta honom. Vad händer då? Springa mot den då. Åh, oh, han springer närmre. Okej. Okay. Jag fattar. All right. Jag trodde han sprang charge rakt in igen liksom. Okej. Okay. Mario kan gå och ställa sig där. Jag tror jag ska försöka nita honom nu på en runda när killen nämligen. Vi ska försöka. Så här, för om nu den här luddan kan springa in i honom och sen springa upp hit. Kolla nu. Boink! Vampire! Och sen skjuter han på honom. Burn! Och så springer han. Ah, kolla nu. Och gissas vad han sprang. Ända där borta. All right. Hur mycket liv... Ja, oh, han springer mot oss. Okej. Okay. Ja, men det är lugnt. Hur mycket liv har han? 30 kvar. Ja, men det är bra. För då kan luddan här bara ställas där och skjuta honom härifrån. Ja. Haha! Vi tog en stor utan att han gjorde det last. Nice! Och så Luigi med sin enk. Han är så OP. Det är galet. Jay! Alltså, vi tar den där. Vi har oss beredda. Vi har oss beredda för det minsta. Minsta ena. Den där behöver vi inte ha. Det är lugnt. Vi sparar den. Det tror inte vi någon som har elemental egentligen. Vi skulle kunna använda den. Kolla. Har långt av så han bara critical och ink. Oh my god. Jag vet fortfarande inte vad ink gör, men det är säkert jättebra. Jag kan tänka mig att de kanske träffar mindre chans att träffa eller något sånt där. Mm, ah, den där är... Det är frågan om det är smartast att lägga manken på den där ändå. Nej, jag tror att vi skjuter på han. 0%. Verkligen 0%. Okej. Vad gör den där? Den når inte. Okej. Okej, okej. 55 kan den ta. 45 kan den ta. Okej, okay, men om vi det är så jag blir lite nervös. Ja, vi gör så här. Vi gör så här. Bonk. Vi får vara lite smarta här. Ja, jag tror vi bara attackerar den här killen. Bara inte burn. Ah, jag gillar mig själv, Yes. Bara mot honom. Wow! Och det blev ett lag där, vad trevligt. Det är så konstigt med switchen. Det blir ibland lag och det är lite så här, bara vänta nu. Varför? Okej, vi skjuter honom. Det kan vi inte göra. Han vänder runt alla. Alltså jag vet inte, jag skjuter på honom tror jag. Bounce, kom igen, bounce. Nej, träffa den! Men gud. Okej, och så springer vi... Jag tror vi springer upp, jag vill bort från den där stora killen. Han är dangerous. Hur långt når den? Kan man se det på något sätt? Tactical. Jag vill se. Du där. Han når fram dit, okej. Okay. Men då kan han inte slå på luddan nu i alla fall, det är bra. Om jag inte skjuter på honom. Vi ställer dig där och så skjuter vi med den. Yeah, så gör vi. Boink! Alltså det blir inkt! Alltså det är så sjukt, han är så bra! Vi måste bara ta hand om han för att han har ju inget mycket liv liksom. Så det är det man får försiktig med honom. Ja, kolla. Skjut på Mario. Okej, det är lugnt.
Slår han igenom väggen nu, eller gör han det? Nej, han gjorde inte det. Smart. Bra, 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 bra. Okej, okay, är det taggad? Du ska springa runt, så. Och så sen så ska du springa hit upp, tror jag. Boink, pär! Så, nu är han vampire. Så ska det vara. Och sen så skjuter du på honom. Yeah! Ah! Alltså, kolla vad tur jag har träffat nu. Det är helt galet egentligen. Du ska springa dit och hoppa på honom. Och sen kan du hoppa typ dit. För jag tror att då når ändå inte bjässen dit liksom. Ja, jag tänkte i och för sig skjuta honom härifrån. Jag funderar om det kan vara smart. Jag kan inte träffa, jag kan inte träffa. Okej. Okay. Ja, men då struntar vi i det. Du däremot. Nej, du tror vi väntar. Vi väntar. Vi väntar en runda. Det är lugnt. Vi kan ta en runda. Han når inte. Han når. Kan han slå snett? Han kan slå snett. Jag visste att han kan slå snett. Jesus. All right. Så nu måste vi vara smarta här. Vi ska först gå här. Spring in i honom. Så går vi. Bak. Vi hoppar på dig. Så hoppar vi dit bak. För nu ska vi locka dem emellan här, vet du. Boink! Nu tänkte jag ska försöka vara smart här. Vi börjar med luddan. Att bara, nej. Okej, det gör illa mina egna också, det vill jag inte göra. Vi vill först locka honom till oss. Så. Och sen, nu kommer nämligen... Det är frågan, 40. Mycket skada tar jag med hammaren. Du, det tar mycket skada med hammaren. Vi går och gör en liten... Vi kan först springa in honom i och för sig. Då ställer vi oss där. Boink. Och inte han får attackera mig också, du, hoppas jag. Eller? Och sen så gör vi hammaren. Kolla nu. Hammer! Critical! Yes! Så sjukt OP! Alltså, kolla. Det är bra. Man ska ha de här specialattackerna, alltså. Så vill jag ha de där pengarna. Glöm inte de där pengarna. Bing, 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 bing. Jag vill se hur mycket kostar det att uppgradera. Jag vill också... Lilluddan ska också ha skill tree. Hur mycket kostar Luddans secondary? 20. Okej, okay, så nästa gång vi får 10 till. Nästa gång vi möter någon boss och sådär. Det borde ju vara närheten. Då kan han ha en bazooka sen. Det är ganska nice. Bazooka är faktiskt ruskigt nice. För den hade också AE på avstånd. Lite grann som Luigi's tankgrej. Fast jag tror att den här kanske nådde längre. Wow, pussel! Okej. Okay. Vi vill upp till den där mitten, så tänkte jag. Trevligt. Lite mynt också. Ladadidi, ladadida. Jag vill upp till den röda. Så hur rör vi? Så. Yay. Ladadidi. Hej. Alla får liv, nice. Okej, okay, vad händer? Okej, okay, nu har jag rört den till exempel. Om vi tar då den här. Vad händer då om man gör den där? Nästa. Okej, okay. Det var tredje. Så jag tror det kan vara inte dit vi ska. Utan det här är tredje som är skatt. Vad är det för någonting? You got 5 power orbs. Nej. Men vi behövde 10, va? Eller? Jo, okej. Coolt. Jag visste inte man kan hitta dem så här. Ja, men du, då är det extra. Då är det ännu viktigare att man verkligen utforskar ordentligt. Nice. All right. För nu ska vi fixa den sista, då. Okej, för vi vill att... Vart är grön? Nu är den inne i grön. Okej, så då vill vi... Den... Så. Och... Så. Hejo! Diddlidi! Yeah, boy! Yeah! 5 till! Nice! Vi är bara 5 till nu, då. Det är bra. Det är som att... Och sen så tror jag att alla har de här också. Det är inte som att det är så här unikt. Jag tror att om vi hittar någon till sen så kommer förmodligen ha dem där också. Defeat 4 enemies. Kolla, den där kommer att hjälpa oss, tror jag. Det är trevligt. Fast den där. Jesus. Vi börjar med en sån där bredvid oss. Det är inte bra. Men prepare for battle. Okej, okay, det innebär att det kommer att spåna fler, tror jag. Okej, okay, fight. Det är bra. Vi börjar med dig. Du springer in i den här. Och sen springer du hit upp. Ska vi locka dem emellan dig. Dig och mig. Yeah. All right. Och så tar vi Mario. Du springer upp. Dit. Och Luddan, du springer upp dit. Okej, okay, nu ska vi försöka vara lite smarta här. Du skjuter honom härifrån.
Poink. Ah, burn. Ah, första gången som jag inte vill ska bli burn. Aj, skämtar du med? Ja, spring närmare då. Okej, bra. Bra, bra, bra. Oh. Jag är lite rädd. Ja, vi kan göra den där. Varför inte? Åh nej. Au. Det var inte alls det jag ville du ska göra. Okej. Åh, Jesus. Nu springer jag mot mig så kommer Luigi hjälpa. Ja, precis. Det var det där jag ville han ska göra. Nu har Luigi ju ingen liv kvar däremot, så det är inget bra. Men vi tog den där i alla fall. Yeah! Jag tror vi väntar med det, för det kommer komma upp en till gubbe, tror jag. Men nu är det Change Jump. Ät den! Ät den! Nom nom. Hoppas den kommer upp först, för då kan vi ta han. Är det fler som går upp samtidigt, då är det typ köra. De är inte så snabba i alla fall, så vi kanske väntar med honom. Och han kommer upp. Eller? Ett ifrån! Yes! Oh, nej. Okej. För då vill vi... Ah, Jesus. Åh, det här kommer bli jättestressant. Vi vill ha ner en sån där gubbe där nerifrån, tror jag. Så vi vill ta ner honom. Så då börjar vi bara hoppa fram hit. Och vi skjuter på honom. 100%. Boink! Springer han mot oss nu också, det gör han ju. Men kommer han upp? Det gör han, tror jag. Ja. Ooh! Vad rädd jag blev. Här jag! Okej. Gud. Okej, vi sätter oss däremot. Och så sen... Vi når inte. Alltså, han får skjuta först, tror jag. Du skjuter honom där. Han tar nästan... Han tar han i själv. Ah, så galet vad bra han är. Han tog inte själv. Ah, bra. Jag tog den där bra. Okej, nice. Okej, och du kan bara gå och... Jag vet inte. För det kommer komma upp. De här gubbarna kommer skada oss här nu. Och det vill inte jag. Okej, vi går och gömmer oss. För hur många ska vi ta? Vi ska ta två till. Okej, de här uppe kommer vi ta då, tror jag. För det kommer komma upp en kille här nu. Och det är inte så där jättetrevligt. Åh, nej. Jag kan inte skjuta någonting. Ja, men enemy turn då. Där är frågan. Han kan äta på den där i och för sig. Det är bra. Då har han bara 75. Då kan vi ta den i och för sig. För nu kommer han gå upp och slå på lilluddan, tror jag. Det är ingen bra. Det var två likadana till! Jag trodde det var småttingar som ska komma upp. Åh, nej! Vi kan inte gå ner. För går vi ner, då är det farligt. Åh, nej. Åh, nej. Oh, han kom inte fram. Yes! Okej, okay, bra. Åh, Jesus. Skämtar du med mig? Okej. Okay. Du kan springa in i honom. Och sen går du och bara upp hit i hörnet och chillar. Vampire! Nej, skjuter på en andra attack. Den killen där, ja. Precis. Han skjuter på. Han jobbar sig under, vad roligt. Åh, burn! Han burnade vidare! Åh, vem är vem? Är det han som står bredvid nu? Åh, det var han. Okej, hej då! Oh my god, what? Okej, du kan ju gå och gömma dig typ där. Och skjuta på honom, sådär. Åh, oh, Jesus. Golden shot, all right, tack. Jag tackar honom. Undra om... Om Mario... Jag vet inte, jag vill använda den där. Men då kommer jag gå så nära, då kommer jag ju förmest göra illa mig. Så kommer han slå på mig. Ja, vi gör så, så tar vi ner den här nästa gång. För jag tror att det här är den starkaste. Den är så himla... Vad är den där? Ja, det är vart den kan slå tillbaka, tror jag. Ja, oh, yeah! 64. Hello! Åh, nej. Ugh. Change jump. Han kommer inte upp. Alltså, de här kan du ta tillsammans. Åh, oh, 180 skada. Okej, okay. Ja, men börja slå dem på en var så är det lugnt. Data! All right, för vi vill... Åh, nej. Slå på varandra! Yes! Åh, vad bra! Yes! Tack så mycket. För då behöver vi bara en till. Då har vi den där. Och då... Vi börjar kanske med Ludda. Du kan skjuta på
Den som är skadad. Den. Boink! Haha! Och sen så är den andra luddan. Du får ta final blow, min vän. Spräng upp dig med den där, varför inte? 100%! Yeah! Yeah! Golden shot, kolla! Ah, det är den grejen som gör att man får ha tur. Så, kolla, det gick ju perfekt! Perfekt! Kunde inte gått bättre! Oh, heal! Ah, det var sista i det här området, nice! Yeah! Oh, vänta, får vi... Oh, vi får 10 till! Yes, så kan vi ha bazookan! Aha! Alla perfekt, kolla mycket cash! Åh, oh, yeah! Åh, oh, vad nice, det gillar jag. Vart är våra pengar? Ge mig mina pengar. Man kunde säkert, egentligen var säkert smart att gå ner till Chainchompen och låta dem jaga oss där nere. Men, det kändes mer risky än inte, för det var ju, de var ju som leva, de var ju fortfarande kvar där nere liksom. Vi köper uppgradering tror jag. Skill 3, och så går vi till Ludan. Och så går vi till Bazooka. Yeah! Area effect all enemies within range. Nice. Vad hon tog jag den här? Jag tror jag gör den. Så alla har secondary liksom när jag använder dem. Det är bra. Är det någon som leader har 25 nu? Vad är det vi har råd som är? Den där är 20. När man är på high ground som man skjuter uppifrån så blir en mycket starkare. Och den där är 30 empower. Increase Mario's weapon damage along with the damage caused by heroes in range. Ah, det är en till ability, all right. Men då, för den måste man ha för att aktivera de här. Extra health, movement, mushroom man, Mario gets more health. Pipe exit range. Men han kommer längre från dem. Okej, okay. Det är massa såna uppgraderingar som är smarta och bra. All right. Men hörni, här mina vänner, tror jag att det är dags, vi hoppar igen här först, att avsluta den här episoden. Det här spelet är fruktansvärt kul, men jag tycker att det är jätteroligt. Hoppas ni tycker att det är roligt. Om ni tycker det är roligt så lämna gärna en like för att visa support i serien. Och om ni inte redan gör det, prenumerera så ses vi i nästa avsnitt. Tills dess, det är jag som är Danne och hejdå!